Det var 1997 som jag blev förälskad. Jag kom in i ett underbart gammalt hus, ett så kallat landshövdinghus. Med stall på gården, kakelugna och vedspis, en massa vackra detaljer och mitt i stan. Det hade det där som var så svårt att sätta ord på. Det är den känsla av hemtrevlighet liksom. Sådär. Var det att jag var kär i huset. Jag tyckte det var väldigt roligt att ha någonting att fundera på. Det är lite lättsammare, det är inte det där stela, det här moderna plasteriet i moderna lägenheter. Det är det här gamla gemytliga. 6 av 10 lägenheter i huset stod tomma och de som bodde där ville inget heller än att folk skulle flytta in. Det var sagt att huset skulle bevaras och bästa skyddet för ett hus är ju att hålla det bebott och uppvärmt. Så det var ju klart att jag skulle få flytta in här, trodde jag. Jag tog reda på allt som fanns att veta om huset. Jag letade upp människor som hade bott där och det blev en resa i tiden. Det här hörnhuset och ett till i det här kvarteret som heter Oktanten i Majorna, Göteborg. Och så 10 hus till i stadsdelen Haga. Det var vad som fanns kvar av den första tidens landshövdinghus. Från den tiden då de egentligen var olagliga. Det var förstås aldrig meningen att det här huset med adress Karl Johansgatan 17 skulle sparas. Alla andra stadsdelar där de äldsta landshövdinghusen fanns hade jämnats med marken. Och det här skulle ha ersatts med ett parkeringshus för länge sedan. Det hade överlevt 2 bränder, rivningsplaner, vanskötsel och vandalisering. Och frågan var hur mycket till det skulle klara av. Ett kommunalt bostadsbolag hade köpt upp huset i slutet av 80-talet för att riva och hade inte underhållit det sedan dess. Byggnadsnämnden ville att det skulle bevaras, så nu pågick det en kamp inom kommunen. När man renoverar sådana här hus så stöter man ju ofta på fuktskador som är resultat av långvarigt eftersatt underhåll. Och här kan vi då se en ganska svår sådan skada. Där ett stuprör har fått stå och läcka under lång tid. Här har alltså mycket av mursakleken gått förlorad. Här inne arbetar huslampen. Kanske nu i den här låga temperaturen, mer på sparlåga. Men nu samlas ju mer och mer fukt här under alla regn. Och sen längre fram under vintern när det blir is så spränger det ytterligare så att fler stenar kommer att åka ner här. Och eftersom svampen äter kalken i murbruket så försvagas ju konstruktionen, tegelmurens konstruktion. Det blir bara sand kvar. Fram till mitten av 1800-talet är området där huset nu ligger orörd ängs- och sumpmark. Men stan närmar sig. Ett varv med småindustrier ligger i närheten vid älven. Det är 2 kilometer till Göteborgs centrum och några stugor har alltid funnits här. Men nu ska Majorna bli en riktig förstad. Det kommer att bli en stadsdel för arbetare och sjöfolk. Det kan vara svårt att tro det just nu, men här ska den nya paradgatan Karl Johansgatan dras fram. Det bubblar av möjligheter i stan. Och överallt i Sverige flyttar folk från landsbygden in till städerna. Men bostadsbristen gör att Göteborgs framtid som sjöfarts- och industristad står på spel. Industriarbetarna och deras familjer behöver nya och moderna bostäder och det snabbt. Men det finns ett stort problem. Enligt Sveriges byggnadsstadga vid den här tiden är det inte tillåtet att bygga trähus som är högre än 2 våningar. Men trähus måste det bli. Allt annat är för dyrt. Och högre än 2 våningar är nödvändigt. Annars räcker marken inte till. Några arkitekter lägger fram ett djärvt förslag. Nämligen ett 2-vånings trähus på stenfot eller källare ovan mark. Det vill säga i praktiken ett 3-våningshus.
Byggnadsnämnden ger som väntat avslag eftersom förslaget bryter mot byggnadsstadgan. Däremot klubbas förslaget igenom i länsstyrelsen som är högre instans och där landshövdingen är ordförande. Landshövdingehusen har därmed sett dagens ljus. Det första byggdes i stadsdelen Annedal. Får jag presentera familjen Silverbrand. Helmer Silverbrand föddes i Kalix 1842 och har handlat med trävaror och kol och koks. Hur han hamnade i Göteborg vet jag faktiskt inte, men det var han och hans kompanjon Lundahl som beställde huset. Han flyttade själv in så fort det stod färdigt och här är hela familjen samlad i vardagsrummet. Fru Sofie bodde kvar tills hon dog 1932. Sonen Petrus målade utsikten över älven från deras fönster. Det här paret flyttade också in när huset var nybyggt. Johannes och Josefina Andersson. Men de flyttade vidare redan efter ett år. Det är Johannes som har byggt huset. Han har gått till sjöss som ung och jobbade sedan som varvsarbetare, eller skeppstimmerman som det hette på den tiden. Detta var det första huset han byggde. Och det blev sammanlagt 48 under hans karriär. På äldre dag skröt han om hur han jobbat på varvet på dagarna och byggt detta på nätterna. Polisen hade kommit och berättat att grannarna klagat att han fick vänta med att slå i de stora spikarna tills folk hunnit vakna. Han blev med tiden en känd byggmästare, men få kände till vad han egentligen hette. Nej, det var egentligen bostadbristare och så. Att han hade väldigt många hus, både i Majorna och i Annedal. Han hade sin egen stil som gjorde att man kände igen vilka hus han byggt. Och här på gården kan vi se de mest intressanta egenheterna för den här skeppstimmermannen Johannes Andersson, bostad Brästa. Och det är den här panelen, fasadpanelen, som har en pärlspontprofil. Den är till och med dubbelpärlad här på detta huset. Och sen har vi trapphusen med de här fantastiska fönsteruppställningarna. Där man har dubbla fönster som belyser trapphuset väldigt väl, ända upp till vinden. Så kan vi gå upp. Ja, det här räcket säger en del om båtbyggartraditionen också. Det är mycket båtbyggeritjänster i detta. Man märker att timmermannen kommer direkt från varvet och bygger huset. Det har han ju själv berättat om också. Här är också den egendomliga lösningen med bostadsrättas trapphus, att det fortsätter ända upp till vinden. Med den här fina belysningen utifrån. Och så har vi som en inre yttervägg, en fasad nästan med fönster även där in till vindsutrymmen. En av de fina hörnlägenheterna. Och här har vi något mycket, mycket egendomligt som jag aldrig någonsin har sett någon annanstans. Och det är den här dörren till köket som också delar av hallen. Nu står det lite bråttom här, men så här fungerar den här dörren. Den har två funktioner. Slår det två falser. Den är som en del av väggen här mellan hall och kök. Och så är det de här fina överljusfönsterna här också. Och samtidigt slår den till hallen där och delar av. Ja, så här ser balkongen ut idag. Det var betydligt vackrare förr. Det fanns ett
genombrutet träräcke som man kan se på ett gammalt foto. Tillbaka till 1900-talets början. Silverbrand började bli gammal och ville sälja huset. 1902 skrev han kontrakt med byggnadsföreningen Kronhem. Det var en grupp arbetare som gått ihop. De flesta delägarna jobbade på samma snickerifabrik, Strömman och Larsson. Bland dem fanns Carl Johan och Hilda Andersson, vars yngste son fick namnet Walter. Varför gick dina föräldrar med i den här byggnadsföreningen och köpte huset? Ja, de ville ha lägenhet också. Så fort de blev ledig. Det var ingen som blev utkörd för att de skulle byta lägenhet. 7 syskon var de och Walter var yngst. Många fester hade de, det ser man i hans fotoalbum. Det fanns en speceributik på hörnan. I början av 1900-talet tog Walters farbror Max Emil över den. Liksom många andra som bodde i huset vid den här tiden så var han inte född i Göteborg utan inflyttade från landsbygden. Kanske var det därför som hans kunder kallade honom för bonden. Ett smeknamn som sonen Fritjof fick ta över och som levde kvar i mer än 70 år. Delägarnas släktingar flyttade in och ut ur huset under tiden som byggnadsföreningen ägde det. Max Emils dotterdotter, Inga Timle, är ett exempel på det. I samma vecka som jag föddes så flyttade mina föräldrar ner till Karl Johansgatan 17 från Tällgrensgatan. För de hade bara ett rum och kök där och här fick vi 2 rum och kök. Och det är precis här i där våningen där ovanför, där är de fönsterna där som... Och då var jag nyfödd när jag kom dit. Sedan bodde jag där tills jag var 6 år. Då flyttade vi därifrån. Varför var det din pappa som tog upp hyran? Han var ju delägare i huset och blev vald till det och vara visvärd och sköta deklarationerna och så där. Och sen tog du över det när han dog? Ja. Han dog 49, den 13 december. Walter Andersson var vicevärd i nästan 40 år, från 1949 till 1988. Effektivare miljöarbeten. Den ligger en 50-lapp. Nej, inte det. Nej, den ligger inte. Det är det, men här har du nog växel, nej. Ser du? Det. Det var en 5. Så. Har du tagit rätt? Ja, det är rätt. Så varsågod. Om du har räknat pengarna, ja, jag kommer bra. Hem. Ja, det får du göra. Mm. Söt gubbe. Undrar på att jag skulle sett när jag var ung. Ja, det tror jag nog. Flickorna stod i kö här på hörnan. Ja, ja.
Ja, mina vänner, här är jag född i lägenheten där i andra våningen. Och här har jag varit och skojat och lekt gömme, som du säger, vi hade. Källarna var väldigt bra att gömma sig. Jag tycker jag är bekymrad för det, varför det ser så illa ut. Det är så nedgånget nu. För nu, bostadsbolaget har ju inte gjort någonting sedan dess. Om det gick som en stupränna eller om det gick sönder, det var något på taket eller vad som än hände, småskitsaker som hände här, så såg alltid Walter till att laga det direkt. Han gjorde ju väldigt mycket själv, Walter. På Walters tid, ja, det är så länge sedan så det kommer jag knappt ihåg. Jo, det var väl det att då var huset fullt av hyresgäster. Det var ju ingen tom lägenhet om man säger så. Det kom ju ofta folk och fråga. Du vet inte om det finns någon tom här som man kan flytta in i. Men det fanns ju aldrig. Och det var ganska trivsamt om man säger så. Det var det. Under 1930-talet och framåt flyttade många familjer ut från huset för att få bättre standard. Jo, det var det att den här vice vännen Johan då, va? Walters pappa. Pappa ville ha en, vi hade en sån dålig spis i köket. Så ville pappa ha en ny spis. Och då skulle han komma med en gammal begagnad och sätta dit. Hej, sa pappa, då flyttar vi då, sa han. Så skaffade han sig lägenhet, det var 1934 på Kungsladegårdsgatan 18. Och då fick vi ju en väldigt fin lägenhet där, med två rum och kök och rinnande vatten och badrum i källaren och WC och jättefint. Så det var ju tur för oss. ...1950- och 60-talen kännetecknades av stora saneringsprogram och rivningar av hela stadsdelar. Allt gammalt skulle bort. Först tyckte de flesta att det var bra, men sen kom protesterna. Rivningarna rullade dock på. Alla landshövdingehus från den första perioden, inklusive Annedal, blev grävskopornas offer. De flesta landshövdingehusen i den så kallade hängmattan på Karl Johansgatan i Majorna revs också. Kvarteret och tanten där hus nummer 17 ligger fick dock stå kvar. Riktigt varför är svårt att veta. I väntan på rivning förföll husen. Några blev lågornas rov som i grannkvarteret Sextanten där två hus brann ner på 70-talet. Det var då Jalle flyttade in efter att hans hem brunnit ner. 1987 var katastrofen nära för hus nummer 17 i kvarteret och tanten. Då brann grannhuset ner till grunden, men brandvägen stod emot. Det tog eldsvådare en lördag. Och det brann ju. Och jag var uppe på taket och såg till så att vi kunde klara. Jag trodde ju att huset skulle brinna ner, för att det var ju så pass nära då. Vårat, jag har liksom bilder, det är bara en tunn brandmur emellan. Så mitt sovrum där. Och vi var ju rädda för att det skulle gå, att elden skulle gå över vinden. Och att inte brandmuren skulle hålla tätt. Men det gick bra då. Redan på söndag så kom grävskoporna och skifflade bort allt ihop. Alltså det gick väldigt fort. Jag tänkte att det skulle kanske vara någon sån teknisk utredning. Med oförklarliga bränder, det är inte bara skiffla bort så dagen efter. I slutet av 1980-talet gav Walter de andra upp och sålde huset till kommunens bostadsbolag. Hur gick det till när ni skulle sälja till bostadsbolaget? Ja, det var bara det att vi skulle sälja det var för att vi hade inte råd till att kosta på. För de var för gamla allihop, gubbarna. Jag var väl bland de yngsta. Det blev en komplicerad affär.
Inte mindre än 55 namnunderskrifter krävdes för att en försäljning till bostadsbolaget skulle kunna ske. Ja, de kallade oss. Vi fick en kallelse då för att vi skulle träffa sig på Karl Johansgatan här borta i deras möteslokal. Samtliga hyresgäster i huset här då. Och det var ju strax efter de hade köpt upp huset här. Några månader eller någonting efter. Och då förklarade de för oss allihopa då att de hade köpt upp huset och att de eventuellt hade tanke på att renovera huset. Det var aldrig tal om någon rivning i det sammanhanget, utan det var renovering som var diskuterat då. Va? Och då i samband med detta så ville de komma med ett erbjudande till samtliga hyresgäster. Att flytta. De skulle ombesörja lägenheter för oss som hade förstagskontrakt. De ville tömma huset. De ville alltså tömma huset. Och då blir ju det, alltså efteråt, efter diskussionen blir ju då, varje fall mellan mig och Eva, det blir ju alltså att skulle de tömma huset, vad händer med huset? Då fanns det ju bara två alternativ att välja på, antingen renovering eller ring. Och då bestämde vi oss för att vi gör ingenting åt saken, utan vi lämnar inte in någon intresse med. Om Jalle och de andra hade gått med på att flytta då, så hade huset förmodligen rivits direkt. Men det blev en tuff tillvaro när den nya ägaren varken underhöll eller reparerade något. Ja, det var ju mycket. Det var bland annat tvättmaskinen då som gick sönder stupet. För det var, vi hade en sån här liten som man har hemma för tvätta veckotvätt. Den tvättade vi alltså 14 personer, 14 hushåll i. Så den gick ju dagligen och den gick ju sönder då ganska ofta. Jag klagade då hos boservice och när det inte hände någonting där så ringde jag till förvaltaren och han sa också samma sak, att det här ska vi åtgärda. Och så hände det i alla fall ingenting. Och det var, jag kände det som att det var ett sätt att bli av med mig bara då. Att... Jag och Eva tog en person som låg ovanpå vinden här och låg och så. Och då var det så att då gick jag fram och så precis som går fram till honom när han låg där. Och då fick man, och Eva stod ute en bit ifrån mig och då fick jag en panikkänsla utav att han, för han var lite aggressiv samtidigt va. Men en sån människa kan ju praktiskt taget ta upp en kniv och bara köra rakt igen eller vad som helst. Då fick man lite sådär skräck va. Ja, men till slut så tröttnade jag på det här då. Hyresgästerna flyttade ut och när jag flyttade så var vi väl 4 stycken kvar då som bodde i huset. Och året innan, vintern innan, så hade vattnet frusit och det hade blivit en läcka i en lägenhet. Då översvämning och ja, en massa såna här saker, inbrott på vinden och polisen och Securitas var där med sina hundar på nätterna och jättejobbig. Det var jobbigt att bo där. Det var inte som ett hem, utan det var som... Ja, man satt liksom vakt på nätterna där. Och för inbrott och... Ja. Uteliggare som... Alltså, det var otryggt. Kvar i huset är ett fåtal hyresgäster, bland annat Jalle och Karin. Ja, för det första så hade jag ju bott på Karl Johansgatan 19, som jag sa tidigare. Ja, och det var också en gammal fastighet som ägdes av ett bolag som heter Eriksson Rang. Det var också en privatvärd, va?
Och har man bott sedan 1960-talet i de här gamla fastigheterna så var det ju någonting som sa mig att då måste jag ju chansa få att komma in i ett hus till som fanns. Det enda som skilde på den gården in på 19 och det här, på den här gården, det var det att det hade vi ytterdass på gården. Här fanns det toalett i svalan här va. Då tyckte man att man kom i ett pinnhål högre när man kom upp, man säger va. Att du fick toalett på svalen, det var ju väldigt, det var ju lite halvmodernt va. Kan man väl kalla det för va. Det är väldigt vackert. Det är ett vackert och ett trivsamt hus. Det är väldigt mycket känsla i det. Att det inte är renoverat gör att... Ja, men det är en ja, känsla av vad heter det, hemtrevlighet. Liksom. Sådär. Jag har bott här i 1,5 år och när jag flyttade in så hade bostadsbolaget för länge sedan slutat att hyra ut lägenheter. Så att jag bor på Jalles kontrakt som han har haft. Han hade bott i sin lägenhet och hade... Du bor i andra hand? Ja, precis. Så jag har väl överhuvudtaget inget kontrakt eller överhuvudtaget inga rättigheter. Det är det värt, för det finns inte något alternativ heller. Det finns inga så här fantastiska lägenheter eller så här, den här typen av hus eller med gården och allting. Så det är en känsla som inte finns i nya moderna lägenheter. Och jag tycker att det är ett bra läge, jag tycker att det är en lagom hyra. Jag kan absolut ha en sån här så pass låg standard för ett sånt pris, det tycker jag att det är värt. När bostadsbolaget ansökte om rivningslov 1993 hade 70- och 80-talens folkrörelse mot rivningar satt avtryck och byggnadsnämnden godkände inte rivningslovet trots att detaljplanerna sa att det skulle ersättas med ett parkeringshus. Det var ju så i den gamla planen när man gjorde den att man behövde, ansåg att det behövdes mer parkeringsplatser i området. Det har väl visat sig att de parkeringsplatser som byggs i däck har varit svåra att hyra ut. Och då har man väl i viss mån tänkt om och tillåtit parkering i större utsträckning på gatorna i närområdet. 2 år senare, det vill säga 1995, ger byggnadsnämnden stadsbyggnadskontoret i uppdrag att utreda hur huset ska kunna bevaras. Bostadsbolaget väljer då så småningom att sälja huset. Vi är ju också ett affärsdrivande företag. Vi liksom måste ha lönsamhet i det vi gör. Vi kan inte lägga flera miljoner kronor på en upprustning som då skulle ta tillvara de kulturhistoriska värdena om inte vi kan få betalt för det. Nu är det 1997 och 9 år efter det att bostadsbolaget köpte huset. Ännu har ingen försäljning kommit till stånd. Hus nummer 17 är nu ett offer för väder och vind. Det som hade kostat minst att reparera är det som kommer att kosta mest i en renovering. Trasiga stuprännor och ett läckande tak har skapat en grogrund för hussvamp. Ja, man får inte missköta mycket som helst, men det är väldigt svårt att kräva så att säga, mer grundläggande renoveringar i ett hus som så att säga, in i planen ska rivas. Var går gränsen för hur mycket man får lov att missköta? Ja, det kan inte säga direkt. Va? Men för de som bor där måste det ju fungera och så vidare. Men du kan aldrig kräva, du får inte regna in och sådär. Men, det regnar in och har regnat ja. In i det huset i åtskilliga år. Ja. Men då har vi inte bott några där. Ja. Huset säljs till byggbolaget JM AB. I JMs planer ingår dock inte att bevara och renovera huset. Mm, vi har köpt fastigheten för att göra bostadsrätter av den.
Och jag tycker det är lämpligt, för att på det sättet kan man skapa en bra boendemiljö till rimliga kostnader för de som ska bo där. Kommer ni att riva eller ha det kvar? Det vet vi inte. Så långt har vi inte kommit. Nu har ju huset sålts. Nu vet vi inte vad som händer. Nu är det ju bara att vänta och avvakta. Jag tror ju inte mycket på det själv. Om man ska vara ärlig så tror jag inte att jag tror att det är den sista månaden som är kvar nu. Jag tror inte att jag kommer att... Jag tror inte jag har chans att komma tillbaka hit. Och det är väl så sett. Det är väl ingen fara att vi får väl en ersättningslägenhet som är någonting nyare bättre. Så är det med det. Enkelt och smärtfritt. Du är glad att flytta? Ja, det blir ju lite lugnare om man säger så. Tryggare och så. Foten kanske går att stänga ordentligt och så. Det är för jävligt. Både för att jag inte kommer att ha någonstans att bo och jag kommer inte hitta någonting som jag kommer trivas med på det sättet som jag trivs att bo här. Och sen så tycker jag att det är för jävligt att de har vanskött det så pass länge för att kunna få riva det. Så det tycker jag är för jävligt. Nu gav de sista hyresgästerna upp och huset tömdes till slut. Huset stod tomt och öppet för vandaler. De sista rutorna av det munblåsta glaset slogs sönder. Göteborgarnas protester mot det förfall som huset har utsatts för fortsätter. Inom den kommunala förvaltningen finns starka krafter som verkar för ett rivningsförbud. Kräver man rivningsförbud rätt upp och ner, så åläggs vi att betala merkostnaderna för ett bevarande jämfört med att bygga nytt hus enligt gällande plan. De har rätten på sin sida, men man kan ju så att säga komma överens om en annan lösning. Om man gör det eller inte beror då på vad kostar det att renovera huset, vad kan vi erbjuda istället. Kan man så att säga få utöka byggrätten bakåt, och det tittar man på just nu. Eller kan vi hitta någon byggrätt någon annanstans i stan där de helst redan äger marken så att de får bygga. Den förhandlingssituationen kan vi komma i. Ett och ett halvt år senare startade förhandlingar mellan JM, kommunen och andra intressenter. Huset undersöktes grundligt. Först när JM hade köpt huset blev det allmänt känt att det hade varit till salu. Det var många som uppvaktade JM för att få köpa loss det gamla huset. En av dem gick till politikerna och förklarade att om inte JM ville renovera så fanns det andra som ville. Det var stiftelsen Byggnadsvårdsmagasinet. JM ställde samtidigt hårda krav och begär bland annat ett anslag på 8 miljoner från länsstyrelsen för att gå med på renovering, men får avslag. Jag ser min roll som att jag ska försöka driva den linje som byggnadsnämnden faktiskt har uttalat. En enig nämnd står bakom att man vill att det här huset ska bevaras. Och då är det mitt uppdrag att försöka driva det här projektet i den riktningen och försöka få de andra att delta på de villkoren som faktiskt har kommit överens om. Att det fattades mellan 6 och 8 miljoner för att de skulle kunna bygga om det. Och för Byggnadsvårdsmagasinet så var ju problemet att de inte ägde huset. Och för vår del så var det ju att vi kunde inte bestämma att ja, vi kunde bestämma att det skulle vara kvar, men inte att det skulle byggas om. Så att vardera parten hade ju så att säga ett bekymmer som man inte klarade av själv. Som möjligen talar för att det här ska lyckas då, det är det annorlunda arbetssättet som vi har. Där vi försöker få alla att acceptera husets villkor. Det största hotet mot huset är angreppen från hussvampen. Skadorna är omfattande. I liknande fall tidigare har husägare med automatik fått lov att riva.
Husvampen är en levnadskonstnär. Den har ju egenskaper som inga andra rötsvampar har. Att den bland annat kan transportera vatten då från ett ställe till ett annat och fukta upp virke som egentligen befinner sig i en torr miljö. Men den kan husvampen själv fukta upp så att den kan leva på det virket. Så dog allt ut igen och huset bara stod där och såg allt ledsnare ut för varje år som gick. Det började brinna en gång, men elden tog sig aldrig. Skulle ni klara av att renovera ett sånt hus? Nej, man kan inte klara av att renovera det med, man säger, konventionella medel. Vanligt sett att det måste till någon typ av stöd för att klara av en renovering. Men har ni kunskap nog att göra en sån sak? Ja, det har vi. Till slut blir JM och kommunen överens. JM får kompensation för högre kostnader i samband med renovering. Genom en utökad byggrätt i samma kvarter och en markanvisning. Det klargörs att vissa dispenser kommer att ges som bland annat gäller tillgänglighet. Man beslutar att hus nummer 17 i Oktanten ska bevaras och renoveras. Jag är mest stolt över vår ambitionsnivå med projektet. Vi har från början, kanske JM som företag, hanterat frågan lite styrmoderligt. Tanken var ju inte att vi skulle behålla eller renovera det gamla huset. Men ställda inför faktum att så ska det göras, så har vi anammat en ambitionsnivå som är väldigt hög. Bostäderna ska säljas till en bostadsrättsförening och de ska hålla åtminstone 50-70 år till. Och att förlänga livslängden på det gamla huset så länge, det tycker jag är väldigt bra. Men hur är det möjligt att bevara ett hus från 1881 som är svårt angripet av fukt, mögel och galopperande hussvamp? Hur är det möjligt att få huset i ett sådant skick att någon ska vara villig att betala och betala bra för att bo där? Att förhindra framtida svampangrepp har högsta prioritet för byggarna. Hela första bjälklaget fick rivas ut. En del av tegelmurarna i källaren fick rivas. Det nya bjälklaget byggdes så att det skulle vara okänsligt för hussvamp. Därför finns det inget organiskt material nere i källaren. Inte mindre än 5 kilometer stålpålar slogs ner till fast botten för att stabilisera huset. När alla gamla stråmattor hade rivits ut och väggarna rensats och behandlats mot hussvamp monterade snickarna dubbla och ibland tredubbla gipsskivor med 7 cm luftspalt till väggen. Jag tycker när man får behandla hus med mögelmedel och svampmedel och sånt där, då kanske det är en bra grej precis just då. Det håller emot just då, men man ska inte riva huset nästa vecka. Den ska ju ändå stå här en stund till. Hussvampen har dock en svaghet som gör att den är lätt att komma till rätta med. Det räcker faktiskt med att ta bort en av de här faktorerna som den kräver. Då. Till exempel fukten, så slutar den att växa och vara aktiv. Man kan också ta och separera trä från kalk, då, att den inte har tillgång till trä och kalk samtidigt. Då kan man också stoppa den. Men mycket av de här skadorna som finns här är ju så allvarliga så att man måste byta det virke som är helt nedbrutet av husvampen.
I första våningen var trapporna i uselt skick. De var angripna av hussvamp och hade mycket dålig bärighet. Trappstegen var gjorda av kalksten. De gamla slitna trappstegen av kalksten ska återanvändas. Men de behöver justeras och skäras till. Trappstenarna måste nämligen passa perfekt i en ny och stabil stålkonstruktion. Stålet förhindrar att trä och fukt kommer i kontakt med kalkstenen. Hussvampen får svårt att ta sig igenom det hindret. Hus nummer 17 har fem stora skorstenar med 20 kanaler i vardera. Varje murat skift i en skorsten innehåller 50 stenar. Samtliga skorstenar behövde byggas om. Det innebar nya utmaningar. Ja, de här skorstenarna var ju väldigt, väldigt dåligt skick. Så att de har vi plockat ner till vid taket. Genomförningen, sparat, plockat ner det gamla teglet och sen murat om dem. Och då fanns det bilder från tidigt när huset var relativt ungt där man kan skymta en skorstensutformning som vi ville efterskapa. Så där har väl varit lite med lupp och förstoring och försöka lista ut hur den var murad och på vilket sätt. Och det här tror vi väl är rysligt nära som det såg ut när huset var nytt en gång. I mitt tycke väldigt vacker krona. Som murare så gillar man ju vackra skorstenar. Än att det bara är en rak pinne upp. Sedan 1881 har kakelugnarna varit den enda värmekällan, förutom köksspisen. I framtiden kommer det att finnas centralvärme, men kakelugnarna får vara kvar ändå. Sten för sten har de plockats ner och rengjorts. Jag har dokumenterat det måleri som finns i trapphuset. Eller rättare sagt, jag har målat av det så att jag ska kunna göra nya schabloner och återställa måleriet så som det såg ut då. Och de har väl de olika slingorna från olika tider, tror jag. Så att man får lite olika epoker i olika trapphus kan man säga. Bostadsbrista visste vad han gjorde när han valde material.
Så gott som hela originalfasaden har kunnat bevaras med gesimser, paneler och fönsteromfattningar. Det beror ju i det fallet på att det har varit en så otroligt hög kvalitet på det materialet man använde från början och att det är så välbyggt huset från början. Det är ändå fasader som har stått utan färg i decennier och likväl så har de klarat sig. Egentligen är det så hög kvalitet så att panelen här inte ens behöver färg som skydd utan mer för ett utseende. Fantastiskt bräder som har varit otroligt långa och riktigt fin kärnfura rakt igenom. Jag tog loss en bräda som var 8 meter lång och det hittar vi inte idag utan att man tar sånt där som är fingerskarvat och då vet man inte vad det är för kvalitet. I det längsta försökte man rädda de gamla fönstren men försöken misslyckades eftersom allt för många delar behövde bytas ut. Ja, vi har karmarna 5,5 cm. De befintliga var 7 cm tjocka. Det var mycket mer trä i dem. Otroligt mycket mer trä. Och här märker vi ut för fönsterlåsen. Ja, det är fräst. Du ser, det är ju profilen här som är exakt kopia av det gamla. Vi fick ju hit gamla fönster som prov. Och prova med. Bengt gör sitt sista jobb som snickare här i huset. Han växte upp i de här kvarteren och som barn pantade han sina flaskor i kvartersbutiken på hörnet. När vi var barn så var det ju så att då var det låg ett systembolag alldeles på hörnet här på Karl-Johansgatan här då, hängmattan här. Och det håller ju alltid till en viss utav gubbar då, som kallas för fyllegubbar för. Och det är ju de som har strökit runt husknutarna här nere då. Och så glömde de med sina tomflaskor där och då sprang vi och plockade upp dem efter dem då. Och så gick ni hit och pantade dem? Pantade dem med, jajamän. Denna här handlarna hade ju öppet mera längre än andra handlare hade då. Så att han hade ju öppet lite längre så man kunde ju vänta in i det sista då. Samla på sig på flaskedel. Så att det... Huset har 2 hönlägenheter. De kommer att bevaras med sin ursprungliga planlösning och inredning. Alltså ambitionsnivån i det här bevarandet, det var ju att bevara så mycket som bara möjligt. Men det har ju slutat med att 2 av 10 lägenheter blir originalutförande med lister och kakel och klinker och så vidare. Så jag tror att vi har räddat det som räddas kan. Alltså när man börjar att bryta i lister så ser man att här fanns det husvamp bakom. Och då måste man nytillverka samma profil istället för att sätta tillbaka. Så man har samlat ihop alla lister liksom som är rena och samlat det till de här 2 lägenheterna som blir original.
De två hörnlägenheterna är lyxigare än de andra och de har balkonger som måste nytillverkas. De kommer att bli väldigt mycket likt originalet. Det är väl dokumenterat faktiskt av IM som har gjort ett jättefint underlag där. Ja, det är just när man har så skarpa detaljer på bräderna som det är ju stjärnor som återkommer i höjdled och de måste vara noggrann passning på. Ja, annars förvanskar man ju själva stjärnutseendet på den. Så att det är viktigt. Här är det lite annat upplägg. Fler folk inblandade, de tycker och tänker. Ingen riktigt färdig färgsättning förrän man nästan står och ska måla med det. Så det är mycket sånt. Men annars har det funkat hyfsat bra. Ja, väl kommer till detta läget. Och man är ju nästan själv förvånad över att det kan bli så bra som det ändå blir. Nu var det gjort. Det är ingen blodbyte. Så nu är gärna cirkeln sluten då, om man säger så. Här har jag sprungit som barn och nu springer jag härifrån som nästan pensionär. Alltså det, jag tycker det har gått så himla fort. Alltså det är jordiska. Ja, det går på begravning och sen då den andra lille som du sa Kjell där och Hampus då som ska döpas i måndag och han och skrek då. Så att det är enligt bruden Anders död och så det är bara så. Vi går vidare. Titta på växtligheten idag, eller hur det ser ut nu. Och för två månader fast inte något. Det bara växer och växer. Visst kan jag vara ledsen över en del, som att stallet på gården inte byggdes upp igen. Men framför allt så inser jag att det är ett under att huset står där idag. Varken jag och Jalle eller någon av de andra hyresgästerna kunde flytta in. Men det blev andra som fick njuta av det nyrenoverade huset. En av dem har varit här förut, i ett annat ärende, i en annan tid. Man kom ju dit sent på natten så man var inte i bästa form sådär när man kom till dem. Sen var ju egentligen svartklubbarnas mecka var ju på första lång och sådär. Men det fanns även här. Och då serverades det billig öl. Någon spelade skivor. Något band stod och skramlade i något hörn. Sådär. Som svartklubbar brukar vara. Osorterade människor i rökfulla rum, kan man säga. Ja, så var det.
Och vad tycker du om att bo här nu då? Det är jättebra. De har gjort ett bra jobb. Lite detaljer återstår, men så är det ju med nya hus. De har bevarat charmen och känslan har gjort verkligen. Tycker jag. Så kan man grilla korv i kakelugnen också.